gerist att alla som sitter inne och vi tycker alla såna läkare och läkare tåsa om alla tränar hur folk är och hur folk blir sjuk hur folk ska vara hemma och skulle alltså så relevant så att det är kanske inte det bara inne att jag inte göra. Vi får göra kvarsen hål. Jag får göra en. Kör med hål. Och jag får göra en prinsesshål. Nu får jag göra en hål under borden. Och nu kotta. Jag får börja med köra och hålla ut soffan. Man kör en borg och här man kör en sheep. Hej och hej! Ra, ra, ra. Finta vänner hennes skrattar kista. Hej och hej och fläskar om. Jag spelar med mina babser. Jag får gå in min kjola. Hur var babsen väl över ut i hålet? Ja. Vi så sover om det är skyddeblå liksom där. Och det är proteiner i kroppen. Och Vad gör det? det är att få sjuknar att förborster och att så att sjuknar här skulle släppa. Han äter sjuknar. Vad är sjukan? Sjukan han är här. Och och den hon regnar att och det kvittar blå liksom när regnar alltid äta sjuknar så är de tattare och så är de tatt och så tar den vetjarna som blir väck kommer upp märken till det som är inne i benen och här kommer mycket och det som här gör det för runt i kroppen och för vi blåa och så dessa och så där. Det där nog chockad. Hvis öll hava kvitt blåligan kvir så coronafarlig. Tror att hvis nu det är själv så realistiskar och hvis det inte är så realistiskar och det bara hornvägen är såna realare hvis han har tvärfärdiga sjukor ska bejas mot baven. Så det är dejligt att sitta nu här och hugga sig och äta med små dagar. Och spela spel som man älskar. Och det är så